Ernst Kirchsteiger har länge synts i rutan och varit allas vår stora favorit. I hela 22 somrar i rad fick vi bland annat ta del av hans tips och tricks i Sommaren med Ernst. Men förra sommaren kom beskedet att Ernst tar en paus. Under fredagen gästade han det allra sista avsnittet av Tilde, där han talade ut om varför han egentligen tog beslutet att ta en paus. Jag kände att jag behövde stilla mig, jag hade då hållit på ganska mycket och bara kört och kört och kört. Till slut börjar man fundera lite, för vem gör jag det här egentligen? Så kom jag på att jag måste med i den här känslan. Så då tog jag ett sabbatsår. Jag brukar skoja och säga att jag har varit pappaledig åt mig själv faktiskt, säger Ernst i programmet. På frågan om det var så att han inte mådde helt toppen under den här perioden, svarar Ernst. Nej, men jag mådde inte dåligt. Det var mer som någon slags mild förvirring. Alltså, hur ska det här gå till? Nu är jag då 65, 66 i år. Då tänker jag så här, nej men ska jag hålla på med det här tills jag går med rollator? Eller hur ska det här gå till? Under sin paus har Ernst fokuserat på att komma ikapp sig själv och för att ladda energi och fylla på med bra energi så har han pussat på sina barnbarn. Jag är en farfar farfar och så har jag 6 bonusbarnbarn. Så nu har jag en flock. Jättemysigt, säger han i programmet.